Eva-Lena? Hallå, vem är det? Här är Ekot. Svenska handlitar svart städhjälp i hemmen för omkring 3 miljarder kronor om året. Ska du gå sådär till skolan, eller? Va? Jag mår inte så bra. Få känna. Nej, men få känna! Nej, du är inte speciellt varm. Ska du spela fotboll igen? Va? Nej. Ja, men vi har ju kommit överens om att du ska ta det lugnt. Jag vet. Ja. Du får väl stanna hemma då. Mm. Men med den omfattning som strejken har den här veckan. Och så tar du lugnt. Mm. Lovar du? Mm. Puss. Hej då. Hej. Hej! Vem är det? Hej!
Får jag ta en kaka? Visst, varsågod. Ja. Ta du. Vilken klass går du i skolan? Jag går i 8A. Vad tycker du bäst om då? Matte och bild tror jag. Ja, men det är bra. Har du några syskon? Nej. Spelar du någon sport? Nej, men jag tycker om att spela fotboll. Ja, du spelar något lag? Nej, bara så här på kul liksom. Ja, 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 visst. Fotboll, ja. Jag ska nog gå nu. Ja, visst. Vad kul att du kunde komma förbi. Mm.
Kära Daniel, du anar inte hur glad jag blev när jag fick ditt brev. Jag vågar inte tro att jag någonsin skulle få höra från dig. När Stefan dog förstod jag inte hur livet kunde vara så orättvist. Att vi donerade hans hjärta var ett svårt beslut. Men vi insåg att det skulle hjälpa oss att leva vidare. Men det har inte gått en dag när jag inte tänkt på vem du var. Vem du var som fått hans hjärta i din kropp. Daniel, du har funnits i mina tankar så länge. Det skulle vara så underbart att få träffa dig.